Nu när vi har förbjudit fattigdom så kan vi väl även förbjuda sjukdom och ålderdom. Eller åtminstone ynkedom. Man slutar knyta näven i fickan och muttra en svordom och istället utdelar en random dödsdom i lönndom baserat på en fördom. Under stundom utan någon självkännedom i tron att man skyddar sin egendom. Översköljd av känslor och minnen från en svunnen barndom men helt utan detaljrikedom. Höljda i dimma som vid en febersjukdom blir de en fängelsedom. Känslor lika oönskade som en könssjukdom från en förlorad svendom utan kondom blir till en folksjukdom. Men det måste inte vara en livstidsdom. Det kanske är dags att lagstadga om allmän rikedom, lycka och ungdom, eller varför inte visdom? Avsaknaden av empati och just visdom är en bristsjukdom. Om motsatsen någonsin funnits så är den nu fordom. En spådom om framtiden säger bygg den på lärdom, inte på rädsla för det okända och trolldom.